1162 här i Mongoliet vid Ononfloden som den kallas för, föddes barnet Temujin. Han var den första sonen till Yasuge Bagatur som redan där var relaterad till en Kabul Khan, den stora familjen Khan som bara skulle bli större. Temujin hade en tuff barndom tillsammans med sina syskon under en period då landets stammar var i konflikt med varandra. Men även om han lyckades ta sig igenom sin faders död, ett arrangerat bröllop vid 9-årsåldern, fattigdom och en räd som var initierad utav gamla vänner, kunde inget slå den där dagen då Temujin tittar upp och... Djingis Khan. Det här namnet var givet till honom som en universell ledare för Mongoliet efter att ha besegrat och förenat landet. I sin kampanj hade Djingis Khan fått större arméer men också fler fruar och konkubiner som var vanligt för kraftfulla mongoliska ledare som han. Det är här som våra liv börjar på riktigt. Men för att ge kontext. Under sin kampanj hade hans egna män rapporterat om ett underligt material inuti landets grottor som förmodligen aldrig hade skådats av det mänskliga ögat. Det nyupptäckta materialet kunde se ut som vilken sten som helst. Men en ljuskälla fick den att genast byta färg till en svart textur med en liten nyans av orange. I handen kändes den hal, men hård, varm men uthärdlig. Mongolerna kallade den för Gulgamtgai Shulu, som betyder hal sten eller slippery stone. Men trots de imponerande egenskaperna visste varken Djingis Khan eller hans allierade vad den kunde användas till. Den kunde användas för vapen, men materialen som de redan hade tillgång till var mer effektivt. Stenen var också helt oanvändbar för medicinska skäl, vilket betydde att den var värdelös. Vad ingen verkade förstå var faktumet att den hala stenen faktiskt hade en funktion. En funktion som inte skulle upptäckas förrän om flera hundra år. Djingis Khan hade flera barn som även själva hade egna barn. Hans allierade hade vidrört vid materialet ett fler antal gånger, precis som han själv hade gjort. Men trots att den hala stenen har blivit dokumenterad för länge sedan verkar den vara helt försvunnen idag. På tal om idag. När människan uppfann DNA-skanning blev det allt vanligare för forskare att spåra den hala stenen bland lyckligt lottade individer. Såklart förstod ingen att det var spår från den hala stenen, för den har aldrig hittats i modern tid för att jämföra med. Men vi vet att det är den hala stenen. För de som har spår kvar från stenen är också relaterade till Djingis Khan. Vi hittar inte på det här, forskare har redan bevisat det här för oss. Men nu är då frågan. Vad betyder detta? Lita inte på Gunnar. Låt det där få vara ett exempel. Jag är inte den som ni ska vara rädd för. Mina nära och kära